Hamburgerkampen presenteras i samarbete med Kavli, amerikansk dressing. Jag vill inte stänga locket. Låt mig sköta min egen börja. Vill du ha en tallrik? Oj. Sådär, ja. Kolla vad han gör nu precis när jag säger det. Jag var steget före där. Jag låtsas att jag inte hörde det här sista. Patrik Sjöberg med ett VM-guld och tre OS-medaljer. Och Magnus Hedman med 58 landskamper i bagaget är två av våra största sportstjärnor. Vi kanske inte får reda på vem som är den största sportstjärnan, men idag kommer vi att ta reda på vem som är bäst på att flippa burgare. Välkomna till Hamburgerkampen. Ja du Putte, hur känns det? Inspirerande. Jag är ganska säker att komma in. Det känns rätt bra faktiskt. Klassisk cheeseburgare ska vi göra idag. Enkelt. Jag gillar inte klassiska grejer, så det blir för mycket mellanmjölk. Hoppsan! Jaha, vad ska vi vänta oss av det här? Till er hjälp har ni ett helt smörgåsbord, eller nej, inte smörgåsbord kanske, men ett grillbord fullt med produkter att använda. Så det är bara att hugga in. Hur långt handlägg? Oj, sådär, ja. Var försiktig, Magnus. Ja. Vad händer? Ja. Vad tror du om att riva ner lite morötter i burgaren, Patrik? Morötter har svårt att få in i en burgare. Ja, det var bara ett förslag. Ost ska du ha, ja, det är väl vettigt. Du är nog en cheeseburgare. Du, det går inte snabbt för dig nu, Magnus. Ja, men det handlar om att välja med omsorg, vet du. Måste lukta på den. Vad säger du, Patrik? Målvakt, vet du. De behöver inte vara så snabba. Ja, du är på att lukta lite där också, ja. Den ska du inte ta. Nej, men det får du inte ha på grillen. Va? Över 120 grader så blir det brända på början från olivolja är faktiskt inte bra för kroppen. Nej, nu hittar du bara på, va? Fan, du kan det här. Jag kanske bara blåser dig kraftigt just nu. Precis. Ah, tävlingen har börjat. Äntligen. Hamburgaren kom till USA med tyska immigranter från Hamburg i slutet av 1800-talet. Först var det en hackad biff, hamburg steak. Senare tillkom även brödet, hamburger sandwich. Sveriges första hamburgerbar var Burger Grill i Helsingborg. Hamburgerbaren invigdes 1957 av prins Bertil som inmundigade restaurangens och kanske Sveriges första hamburgare. Vilken konstig teknik du har där. Tycker du? Och varför gör du så? Nej, jag vill ju få ihop den lite. Kolla vad han gör nu precis när jag säger det. Jag har gjort det. Och steget före där. Var försiktig nu, Patrik, annars kan det sluta så här. Glöm inte slänga locket. Låt mig sköta min egen börja. En lyckad grillkväll, vad är det man ska tänka på? För att få en lyckad grillkväll? Ja, precis. Börja med rätt sällskap. Fan, menar du med det? Det brukar väl oftast vara tjejernas uppgifter där, va? Tänk på vad du säger nu, Magnus. Och göra potatisen och det. Vi är väl grillan, de som sköter grillarna. 2014. Det där var PK. Alltså, kolla här. Glimten i ögat. Nej, Magnus. Det där var inte schysst. Du då, Patrik. Vad säger du? Rätt sällskap. Och bra mängd alkohol. Patrik, har du något kulinariskt tips att dela med dig av? Som man hör redan i ordet cheeseburger så är ju osten ganska viktig. Skarpt, Patrik. Tomat, lök, lite dressing. Du kör klassiskt, Patrik, men du då, Magnus? Nej, men jag gör det så klassiskt som möjligt. Mm-hmm. Precis som Patrik då med andra ord. Men du gillar ju inte klassiskt. Det är ju ingen idé att försöka sväva ut, för då kan man ju få minus istället. Jag är ju till skillnad från Patrik van att följa det folk säger. Liksom. Han vill ju alltid gå sin egna väg. Så. Hörde du det där, Patrik? Jag låtsas att jag inte hörde det där sista. Nej. Mm. Vad är det man ska tänka på när man grillar? Jag vill börja vända dem för ofta. Vadå inte vända? Hur menar du? Ja, men du måste få en yta först på vardera sida. Och sen att man glömmer att krydda under tiden som man grillar. Men, oj, vilka tips! Ja, en jävla fotboll nästan. Ja, men jag tänkte vi skulle göra den stora, var det inte så? Jag rundar lite fan om man skulle... Nej, men det är inte klart än. Så
Sådär ja, då var den klar. Jag började glömma det viktigaste. Nej, det hade ju inte funkat. En cheeseburger utan dressing. En klassisk cheeseburger. Cheeseburger. Internationellt. Snyggt. Varför lägger du dressingen i botten? För att om man vill till exempel lägga... Hallå? Vad heter det? Hallå, Magnus. Om man vill lägga... Om man vill lägga vad? Va? Eller vad så? Hallå? Senap på ketchup och sådär. Äntligen. Det tycker jag är faktiskt kunden eller gästen bestämmer om man vill ha senap och ketchup. Men det var det jag sa. Man får välja det själv som kund. Man plockar så här hela hamburgaren då, eller? Har du sett hur jag tänker servera min, eller? Nej, ja, här, okay. Jag vill gärna se. Ja. Nej, men hörni, vi skulle ju vara vänner. Det ser ju gott ut, Magnus. Tack, vad snäll du. Ja, nu glömde jag ju osten faktiskt. Nej! Varför sa du ingenting, Patrik? Vem har sagt att det måste vara en ost på en cheeseburger? Ja, vem har sagt det? Du skakar på huvudet. Tycker du inte att det ser gott ut? Hur du? Ja, jo, det gör jag faktiskt. Så. Du vinner det här, va, Magnus? Ja, men jag tycker att det känns rätt bra faktiskt. Tycker jag. Osten kanske inte blir så snygg, men... Varför vinner du historiens första hamburgerkamp, Patrik? Man ser ju, osten har ju smält riktigt liksom. Ja, den har det kan jag landat faktiskt. Sig med köttsmaken. Då återstår det bara för juryn att testa. Magnus cheeseburgare. Saftig, bra smak. Men lite mer ost hade nog inte varit helt fel. Patriks. Väldigt klassisk. Mycket lök. Det här blir svårt. Efter noga övervägande i juryn bestående av mig själv har vi nått ett resultat. Trumvirvel. Vinnaren i den första deltävlingen är Magnus Hedman. Woho! Varför tror du att just du vann, Magnus? Det var väl kanske kryddningen. Jag vet inte. Nej, det gick ju inget vidare det här, Patrik. Märkligt. Märkligt, ja, det kan man tycka. Klart. Detta är ju Stockholm, va? Det är svårt som Göteborg har kommit upp här och slå er på fingrarna. Magnus tar en otroligt viktig poäng i den första deltävlingen av hamburgerkampen. 1-0 till Magnus Hedman. Nästa vecka går vi vidare och gör chiliburgare. Det vill ni inte missa. Kolla bara på det här. Men jag var ju först att komma på att man skulle ha vitlök i hamburgaren med tanke på att du gick och tog den i efterhand när du såg att jag hade gjort det. Varsågod Patrik, det är lugnt. Jag bjuckar på det. Förlorar jag det här... Då kan det ju vara bra för domarna att gå och käka ner smaksläkare.